Jag heter Miranda och jag går estet media. För att jag ville gå någonting estetiskt och så då blev det estet media här i Ystad. Det roligaste har nog varit tapetdesignen som vi gjort på digitalt skapande. Och det svåraste är nog fotografisk bild där vi har lärt oss om kameratekniker. Min favoritkurs är digitalt skapande för att vi får rita mycket digitalt och illustrera. Det känns som att det är väldigt fritt. Ja, jag tror det i alla fall. Jag funderar på att bli fotograf.